Uppgift nummer 20 eller 48 i matte 2a. En boll kastas rakt upp. Förlåt. Bollens höjd över marken i meter efter tiden x sekunder bestäms av funktionen som vi ser här. Ska vi bara göra ordning lite innan jag hittar det här sättet. Alltså h av x, jag ska bara göra ordning så att x upphöjt till 2 kommer först. Där är 9x. Där med 1,5. Det känns lite bättre att göra. Vi skulle beräkna h är 0,5. Så 5 multiplicerar med 0,5. Alltså x är 0,5. Varför det? Därför det är x inuti. Det måste vara den också är x. Plus värde på x. 0,5. Plus 1,5. Negativ 5 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Det är 0,25. Och där är med hälften av 9 är 4,5. Plus 1,5. En fjärdedel av 5 är hälften är 2,5. 1,25 då. Negativ 1,25 och därmed 6. Alltså 4,5 och 1,5 är 6. Så vad blir det nu då? 6,00 ser vi. 5. Och det blir 9. 7. Och det blir 5. 4,75. Vad betyder den? Efter 5 sekunder, eller 0,5 sekunder, den är redan 4,75 meter över marken. Bollen alltså. Beräkna bollens högsta höjd, ska vi titta. Så det betyder att vi är intresserade på symmetrilinje bara. Okej, så symmetrilinje är hela tiden den här. X är lika med negativ pi dividerat med 2. Så vi måste se till att den här funktionen är lika med 0. Och sen vi måste se till att vi omvandlar funktionen till x upphöjt till 2 plus px plus q är lika med 0. Annars vi kan inte göra. Det betyder vi måste dividera alla termer med negativ 5. Så att den här blir x upphöjt till 2, alltså bara 1. Subtraherar vi 9 femtedelar, vad blir det? 90. 9 dividerar med 5. 9. 9 dividerar med... Det är utan räknare, så förlåt. Det är utan räknare, så jag måste 9 femtedelar använder jag. Plus 1,5 är 3,5 dividerat med 5, 3 tiondelar. Det är inte viktigt egentligen den här. Hur fick jag 3 tiondelar? Här är det. 1,5 är samma sak som 3,5. Och sen dividerar jag med 5. Och det måste vara negativ också. Därför har jag negativ 5. Negativ. Så. Är det samma sak som 3,5 multiplicerar med 1/5. Det är därför jag fick 3 tiondelar. Eller ni kan göra så här. 1,5 dividerat med 5. Är lika med 15 dividerat med 50. Kan ni dividera med 5 där? 5. Förenkla med 5 så 3 tiondelar också. Ni får bestämma vad ni vill göra. Men i alla fall, jag är mer intresserad på pi. Min pi är 9 femtedelar. Så negativ 9 femtedelar dividerat med 2. Så har jag 9 femtedelar multiplicerat med 1/2. Så har jag 9 tiondelar. Så min högsta punkt när det är 9 tiondelar, 0,9 sekunder. Nu ska jag titta på i-värde på den. Eller h av x på den.
Två av 9 tiondelar är lika med negativ 5 multiplicerar med 9 tiondelar upphöjt till 2. Därav 9 multiplicerar med 9 tiondelar är därav med 3/2, skriver jag så. Jag tror det blir lättare för allihopa. 81 hundradelar plus 81 tiondelar plus 3/2. Om jag förkortar, det här är 3. Förkortar den här med 5 så får jag negativ 81 tjugondelar plus 81 tiondelar plus 3/2. Jag förlänger den med 10, den här med 2, så får jag negativ 81 plus 162 plus 30 tjugondelar. Så har jag här nu 2, 9 tiondelar, 162 minus 81 är 81. 81 plus 30, 81 plus 30, 11, 111 tjugondelar meter. Dividerar vi med 10, så har vi 11,1 halva meter. Dividerar vi med 2 så har vi 10, 5. Halva där. 5 igen. 5,55 meter. Den högsta. Så.